Ele gosta. Replay, cara. Ia ter uma cara que... Um replay, cara. Si sto normal, si normal. Боева, какво кара. Давай, Виса, отдай, давай, Виса.
Normal är det inte, fasen. Ja, eller. Ja, jag tycker det. Klart det är det. Ja, det är det. Har du inte lärt dig det? Ja. Thank you.